vilka är det som är på plats här idag? Väldigt mycket vanligt folk, väldigt många från de olika fackförbunden. Alltså då Seko, Unga Byggare, Unga Elektriker och Hotell och Restaurangfacket. Fler personer från Feministiskt Initiativ och Vänsterpartiet, SSU-are och som sagt framförallt vanliga stockholmare. Vad har ni gjort inför den här motdemonstrationen? Mycket. Vi har delat ut flygblad. Vi har gått ut sociala medier och försökt organisera kring att få folk hit. Så vanligt sedligt demonstrationsarbete helt enkelt. Och vad är syftet? Syftet är att försöka motverka normaliseringen av rasismen så som vi ser. Dels då med Sverigedemokraterna men också nu med Nationaldemokraterna, med den så kallade nordiska motståndsrörelsen. Och också för att visa vårt missnöje med vad som händer i bland annat USA och då också här i, hemma i Sverige. På Facebook, på evenemanget som hade skapats för, det här, för den här motdemonstrationen, så hade runt 4500 personer sagt att man skulle attända. Och man hade räknat med att ungefär uppåt 5000 skulle dyka upp. Vad tycker du om uppslutningen? Relativt bra med tanke på hur kallt det är. Det är ju svårt att få ut människor, speciellt i den här typen av kylan. Också givet hur trafiksituationen har varit så kan det vara ändå att många har känt att det inte är värt att gå ut. Men det är fortfarande cirka 1000 personer här eller mer, så att det är inte en dålig uppslutning. Och det här kommer att pågå ungefär en timme. Vad är det som kommer hända under den närmaste timmen? Det kommer att vara flera stycken talare, då huvudsakligen från facken men även från asylrättsorganisationer. Och det kommer också vara lite artister, poesi och musik huvudsakligen då. Och det här är tänkt som en fredlig, icke-konfrontativ demonstration. Eller konfrontativa är vi ju på ett sätt, men det är icke-våldsamt. Tanken är inte att vi ska gå på någon eller så, utan det här är en demonstration som ska vara för äldre, för yngre, för alla. Och vi ser ingen nytta heller i att vara i närheten av nazisterna, utan det är bättre att vi visar mot motstånd någonstans där det syns mycket bättre, då här i Sergels torg. Vad har du för förväntningar på dagen då? Att få höra goda talare, att få träffa väldigt mycket nya människor och förhoppningsvis att de personer som kommer hit sen går vidare till att organisera sig i någon form av antirasistorganisation eller i sina fackförbund. Vad säger folk som du har pratat med hittills? Vad säger de om att det kommer att pågå en nazistisk demonstration 100 meter längre bort? Ja, det är ju ingen som gillar det. Det finns väldigt mycket missnöje mot att det tillåts ske. Det finns väldigt mycket missnöje mot att det inte har funnits någon större organisation emot det. Och det är också därför som jag startat den här breda sammanslutningen. Det är viktigt att nämna att det här är ganska, skulle jag tro, unikt att flera av de stora fackförbunden samarbetar med flera stycken politiska partier utanför Socialdemokraterna på det här sättet för en så explicit politisk fråga. Så att jag hoppas att det får ringa på vattnet. Det är unikt, säger du, men hur viktigt är det att göra det här? Mycket. Man vet aldrig vad som kommer att hända i framtiden. Hade någon sagt till oss för 10 år sedan att den organiserade rasismen skulle ha gjort så pass stora landvinningar som det har gjort, både i Sverige, Europa och nu också i USA, så är det nog få som hade trott det. Men det är så det ser ut just nu, och där känner vi att även om vi har börjat sent så måste vi nu bli bättre på att organisera oss även över organisationsgränserna.